jag har bjudit in till första kämpevalet idag. Och den personen jag har valt är en person som jag alltså, inte kommer så bra överens med och alltså, känner inget för så. Slänger ut tyckna kommentarer ibland mot mig och mot alla andra och det tycker inte jag känns bra. Och den personen är Gustav. Jag tror att det är lite som Lena säger. Vi går inte ihop som personer. Vi hade inte klickat. Ingen snack om saken. Vill han att jag är första kämpe? Det är en del av spelet. Så blev det. Det var lite pirrigt var det. Speciellt eftersom att man visste att det skulle vara Mulle och Gustav stod mellan så. Men helt rätt att Gustav vart. Jag vart nervös.